Startlopp 7, Jasabs lärlingsserie, ett lopp med spårtrappa, omgång 1. 12 ekipage jagar upp bakom startbilens vingar för kort distans. Här kommer lopp 7. Och då kommer runt svängen och har cirka 100 meter kvar till start. Där släpper bilen iväg fältet. Mitt i banan RK Dynamit. Invändigt finns Magic Scoo. Vill svarar upp. RK Dynamit ut i banan längre ner också. Mary's Over Again. Vi har där till ledningen Magic Scoville, Erko Dynamit backar ner, får rygg på ledaren, tredje häst Mary's Over Again, fram där utvändigt också First Nation. Längre ner på innerspår där hittar vi med en bit ner med nummer 12 Sommarskuggan. Vi har det Maniaccio, där också finns ett Mary's Over Again, 500 meter, 10,6 Magic Scoville. Följs av RK Dynamit, Mary's Over Again, första häst utvändigt, First Nation, följs av Groucho Set, invändigt 5, Cloudless och Sofine, där finns också Maniaccio, har det sin rygg, Hippogriff, där finns Olesi, ett andra spår fram, invändigt Kung Bertil. Vi har avslutningsvis Sommarskuggan tillsammans med Soda Square. När vi nu går ut på den sista bortre långsidan, leder gör Magic Scoville upp. På utsidan RK Dynamit. Vi har dem upp till passering 1000 meter. En 14,3. Då pressar RK Dynamit på utsidan. Med Happy Mary's Over Again följer där. Vi har ett tredje spår. Groucho Set drar med sig Maniaccio. När vi nu går in i slutsvängen. Magic Scoville, RK Dynamit. Groucho Set upp som tredje. Maniaccio tuffar på i tredje spår. Längre ner också finns Hippogriff. In mot upploppet kommer vi. Magic Scoville fortfarande med greppet. Här kommer mitt i banan Groucho Set. Magic Scoville, Groucho Set utmanar på utsidan. Bra spurt långt ut. Kommer Hippogriff. Magic Scoville dock med säkert grepp om grejerna. Glider undan i all enkelhet. 3 Magic Scoville för 2,10. 1,14,1. Sista 5, 14,5. Ja, i förra loppet var ju Thomas Pettersson här som gästkusk, catchdriver. Nu får han en hästägarseger då han och Jennys nummer 3 Magic Scoville vinner med Lisa Gilliam i sulken. Ja, inledningen, det blev full gas. Ja, det blev full gas och så var han lite rullig i provstarten så jag ville inte börja plocka upp han mitt i svängen heller. Så det gick kanske lite onödigt fort första fem, men ja, det gick ju bra ändå. Ja, det var ju ett bra tryck i grejerna hela vägen. Stark och fin häst. Ja, den var jättefin. Hörde du, ja, det var en olyckshändelse i ett annat lopp, om LB Kaliber. Vad hände där? Ja, tyvärr så slog han ihop bara. Jag tror bara det var ett olycksfall i arbetet, men det var ju riktigt surt. Kändes fin, såg fin ut efteråt, såg jag. Ja, han kändes fin. Har du några av dina hästar hos Daniel som ska ut och tävla i veckan här? Jag har en som startar ikväll på Solvalla. Vet du hur det har gått eller? Nej, han har inte startat än. Vilket lopp? 8 tror jag, eller 9. Måste jag skynda dig bort och se på det då? Ja, jag får göra det. Men vilket stallform ni har. Ja, det är otroligt. Får jag inte få köra lite lopp också? Ja, det är jättekul att köra lite. Mamma och pappas hästar då, är det någon som är på gång? Jag tror de ska starta 3 stycken här nästa vecka. På söndagen? Precis. Då får du säkert uppsittningarna av dem också. Och stort grattis. Tack så jättemycket.